Hej allesammans, jag har lyckats ta bort klippet för starten av den här videon. Ni får istället ett litet klipp här där jag fixar i ordning mitt hår lite grann. I den här videon ska vi testa massa nytt smink, bland annat från Morphe, Colourpop, Palina, Pixie. Vi ska testa, men vi ska testa så mycket. Som vanligt kör vi igång direkt och vi börjar med ögonen. Och jag vill bara snälla be er att lämna en liten kommentar och gärna prenumerera innan du går. Men vi kör igång nu för att det här är en bra video alltså. Jag har ju redan primat mina ögonlock och det har jag gjort i vanlig ordning med P. Louise Base och jag använder den här i färgen nummer 02. Idag ska vi börja med att testa det här. Det här är Main Squeeze Palette ifrån Colourpop. Och de här är magnetiska, jag förstått, som ploppar ut lite den här ibland. Man får trycka tillbaka dem lite. Jag är jättetaggad. Jag köpte ju ett bundle med massa färgglada paletter från Colourpop och jag har använt den gröna hittills och då är det alltså den röda. Jag tycker dock inte att den är så himla röd. Det är brunt här nere allting och så. Men jag tror ändå, jag är intresserad. Det här är också en av dem, den har inget glitter i sig, vilket jag uppskattar för att jag har hört att glitterna från Colourpop inte är fantastiska. Men jag kommer i alla fall börja med att placera färgen Red Bottoms som är den mörkaste färgen. Och det kommer jag göra i ytterkant av mina ögon. Jag kommer göra ett ganska enkelt half cut crease och det är helt enkelt för att jag är ganska trött idag och jag ska iväg och sådär. Så att Red Bottoms på ytterkant och det bara trycker jag dit med en. Jag tar en Luxy 207 och trycker dit Red Bottoms i ytterkant av ögonen. Okej, så Red Bottoms var mycket, mycket mer rött på ögat än vad det ser ut i paletten. Vilket är väldigt, jag är positivt överraskad med tanke på att det är en röd palett. Superfin, älskar den här penseln från Luxy. Det är en av de senaste Luxy-penslarna i min kollektion. Och Luxy gör väldigt bra penslar överlag, så jag gillar verkligen den här. Superfin färg, verkligen på alla sätt och vis. Nu kommer jag ta en lite mindre pensel så att det blir lite mer precis. Jag tror att jag kommer ta den här Sandstone Blending Vegan. Och den kommer jag att blända färgen Like It's Hot. Över den här och också in på ögat då innan jag skär ut mitt half cut crease. Okej, givetvis när man blandar ut röda skuggor så blir de ju gärna rosa liksom. Det är inte så konstigt, det är lite så, du vet, rosa och röd är ju samma färg, det är bara olika nyanser av vitt i. Så det känns ändå helt okej. Väldigt, väldigt lätt bländade, fina, bländade vackert ihop. Inga konstigheter egentligen. Jag kommer ta concealer nu som jag kommer prata om lite senare när jag lägger det på mitt ansikte. Och skära ut mitt half cut crease. Och det är, ni kan få veta det redan nu, det är Pretty Fresh ifrån Colourpop, det är deras nya Hyaluronic Creamy Concealer. Så den kommer jag då använda och det här är i färgen Fair 21 för att skära ut mitt half cut crease. Innan jag går in med skimmer så tar jag en av de där fluffiga penslarna som jag använde vid något tillfälle och fluffa kanten så att det är mjuk övergång mellan det mörka och det matta. Sedan tar jag en platt pensel, den här är ifrån Morphe och det är deras M167 och använder, jag tror att jag börjar med färgen Maraschino tror jag det. Wow, den här färgen var jättefin men jag hade velat ta någonting lite ljusare. Bara för att nu syns typ inte cut creaset speciellt mycket för de är väldigt lika i färg liksom. Men jättefin färg verkligen. I like it. Jag kommer använda de här skuggorna även under ögat precis som vanligt, men det gör jag när jag har lagt min bas. Så jag tänker att vi går vidare lite, men jag ska inte gå vidare till ansiktet riktigt än, för att jag tänkte faktiskt att vi skulle testa en liquid eyeliner. Och det här är från märket Palina, som är ett svenskt märke, och jag tänkte att vi skulle testa deras Drama Queen eyeliner. Jag har haft den här hemma ganska länge och inte använt den, men nu kände jag att vi ska använda den. Gud vilken fancy pants förpackning. Super fin, lite stor kartong eller? Men det går bra. Så det här är alltså en felt tip eyeliner. Så jag kommer bara att göra, jag kommer inte göra en vinge, men jag kommer göra en svart rand längst med mina. Nu la jag korken på golvet. Jag kommer göra en svart rand längst mina fransar. Jättelätt applicerad, supersvart, väldigt matt. Laser jättefint på både skimret och på det matta. Inga konstigheter. Det som gäller med liquid eyeliners tycker jag, det är hur de håller upp över tid. Första intrycket är jättefint, det sitter bra. Jättelätt applicerat, applikatorn var väldigt enkel att få både en liten, nu gjorde jag en ganska bred för att jag ville ha det, men det gick att göra en väldigt smal, liten linje om man ville och en väldigt stor om man ville det, så I approve. Nu kommer jag att sätta på mig ett par lösögonfransar som jag inte har ett par nya och sen så fortsätter vi med basen.
Okej, så jag satte på ett par fransar och jag satte på ett par Iconic Lights från House of Lashes. Vi träffade House of Lashes representant, eller vad man ska kalla det, på Daisy Expo. Så vi fick med oss några fransar. Och jag brukade älska Iconic Lights, men jag tycker att de har blivit så himla raka. Istället för att gå upp så här på ögat så är de rakt fram. Men jag tycker ändå att jag fick till dem ganska bra. De är ju fantastiskt fina och House of Lashes har jättebra kvalitet på sina fransar. Så att det var väldigt kul att testa igen. Det kommer jag fortsätta testa lite nu. Men nu ska vi övergå till ansiktet. Och det första är primer, och jag kommer använda den här. Det här är Elf's Poreless Putty Primer, och det här är en dupe på Tatcha's primer. Och den här lilla putty primern, den finns inte att köpa i Sverige tyvärr, utan min kompis Sofia, som också är moderator i Smink och skönhet, hon köpte den här till mig i USA. Så nu ska vi helt enkelt slappa på den här lilla primern och se hur den känns. Kartong iväg. Nu ska vi se, så här ser den alltså ut. Bara en liten kartong, tänkte jag säga, en liten så här. Och den är alltså helt fast så här. Jag ska ha en liten spatel av något slag. Så jag tar en spatel och tar upp lite primer. Ooh, so cool. Så det känns väldigt, väldigt mjuk på huden. Men den känns också väldigt återfuktande. Den hade squalane i sig som är en... jag tror att squalane har en väldigt mjukgörande och återfuktande effekt. Och wow, den kändes verkligen så. Jag känner mig jättemjuk och fresh. Ser fram emot att se hur den håller uppe. Det här är verkligen bara ett första intryck. Primer säger väldigt, väldigt lite. Jag måste testa den över tid med foundations och sånt som jag är mer van vid. Och när vi ändå pratar foundation så tänker jag prata om det här. Det här är från ett svenskt märke och det är Oktober Stockholm. Och det här är ett kit som man köper med en ljus foundation och en lite mer mörk foundation. 15 ml var, så tanken är att man ska blanda dem då. Och sedan kom det också med en röd svamp. Men jag har lagt bort den här någonstans. Jag vet inte riktigt var den är någonstans. Oavsett, innan vi går vidare med de här, så tänkte jag bara prata lite om att jag tänkte att vi skulle använda bara... Nu ska vi se, det är lite hundhår på de här. Jag tror att han har varit och sniffat på dem. Jag tänkte att vi bara skulle använda Hiccups face brushes idag. Det här är en stor fluffig. Det här är en lite mer kabuki liknande. Det är en typ blush brush och typ en highlighter och concealer pensel. Och det här tänkte jag att vi skulle använda idag i kombination med Power Pocket Puff ifrån Beauty Blender. Och den här Beauty, eller vet du, Power Pocket Puffen, den kan man både applicera med puder då, och sen så kan man också göra massa annat med den. Men jag kommer använda den framförallt till puder idag. Och sen måste jag ta reda på mer och hur jag använder den. Men jag tänkte jag skulle visa om jag bara får upp den här. Vänta. Så här ser den alltså ut. Här är som en puffsida. Och här är det som en silikonsida. Så man bara kan vända den här då och använda den sidan som man vill ha. Och jag vet inte riktigt vad jag ska göra med silikonsidan. Och inuti den här så är det som en silly sponge. Ni vet, en sån genomskinlig. Men tanken är alltså, jag idag då tänkte att jag kunde använda den till puder och så under ögonen. Jag funderar på om vi ska testa att använda concealer med den silikoniga sidan. Men Hiccup-penslar tänkte jag i alla fall att vi skulle använda. Jag tänkte inte använda några andra ansiktspenslar. Jag har en rabattkod med Hiccup. Jag lägger in den här på skärmen. Den räcker till den, om jag inte missminner mig, den 7 februari. Jag köpte de här penslarna själv. Det är inga konstigheter. Men om ni då vill handla lite Hiccup-penslar, så använd gärna den och min reklamlänk här nere. Så vi kör igång, tänker jag. Så jag pratar om penslarna lite as we go. Så som sagt, Anti-Age Natural Finish Foundation ifrån Oktober Stockholm. Säljs i 2-pack då, som sagt. Och kommer i en härlig glasflaska och pump. I really like it. Så jag kommer bara blanda min färg på handen och sen applicerar vi. Och den här kommer jag nu då applicera med Lux Buffer i 301 från Hiccup. Jättemjuk, ganska hårt packad. Ser fram emot att se hur den applicerar foundation. Den här foundationen har applicerat jättefint. Den ligger fint på huden. Den känns inte tung eller liksom så. Svårt att säga vad som är primer eller inte då i T-zonen, men det känns väldigt bra på många sätt och vis. Och penseln funkar också väldigt, väldigt bra. Så vi får se helt enkelt hur den ser ut efter lite tid. Får vi göra. Sedan ska vi då använda den där concealern som jag redan öppnade då. När jag gjorde mitt cut crease. Det här är Hyaluronic Creamy Concealer Pretty Fresh ifrån Colourpop. Och om ni har hängt med mig på kanalen tidigare, så vet ni att Colourpops förra concealer är en superfavorit hos mig. Så jag hoppas väldigt mycket på den här också. Det här är som sagt Fair 21. Och den ser väldigt, väldigt ljus ut. But we'll make it work idag. Och jag tänker då att vi testar den här lilla beautyblender sidan
och ser om den kan blända concealer. Jag vet som sagt inte nödvändigtvis om det är det den är till för, men vi kör tycker jag. Kör, kör, kör. Okej, för det första så är den här jättehärlig att blända med. Alltså verkligen. Något hård kanske, men jättefin verkligen att applicera med. Nu kommer min hund springande. Nu har jag något i ögat här. Så den applicerade jättefin. Täckningen på Colourpop Concealer var också jättefin. Den känns inte speciellt tung eller matt på något sätt. Båda får bra betyg tycker jag. Alltså jag gillar faktiskt verkligen den här lilla applikatorn. Det trodde faktiskt inte jag att jag skulle göra. Men, eller jag vet inte liksom varför jag hade konstiga förväntningar, men jag måste säga att jag tycker att den funkade hemskt, hemskt bra. Speciellt typ om jag är iväg någonstans och kanske inte har tillgång till vatten och så, för att blöta en beautyblender liksom. Så den här kommer jag definitivt att fortsätta använda, och jag kommer använda puffsidan sen när vi ska lägga på puder. Det ska vi göra alldeles strax, men alltså wow, jag gillar verkligen den här concealern också. Den ser super super fin ut. Basen är något, den har oxiderat lite, ser jag direkt. Den är också lite lite fläckig. Det kan vara, det kan vara min applikation, det kan vara mycket. Men överlag så ser basen väldigt bra ut. Det gör den. Nu kommer jag tillsammans med den här stora pluffiga penseln som heter då Tapered Powder och Beauty Blender Pocket Puff, heter det så? Applicera puder. Och det här är återigen då den enda grejen till som inte finns att köpa i Sverige. Och den här köpte jag då Sofia till mig i USA. Och det här är Maybelline's Fit Me Loose Finishing Powder. Och det här är i färgen Fair. Alla säger ju att det här är det bästa pudret, alltså så. Men det går inte att få tag i som sagt i Sverige. Men jag kunde inte låta bli när Sofia ändå var så här: vad ska ni ha från USA hörni? Så jag kommer testa det här då, Fit Me Maybelline Loose Finishing Powder. Och jag kommer under ögonen använda puffen, och i resten av ansiktet hicka på penseln då, den stora fluffiga. Okej, det här är nog den mjukaste penseln som jag någonsin har använt. Alltså den är så himla mjuk. Jag kan, alltså den är så himla mjuk. So sickening alltså. Wow wow wow. Jag tror jag kommer använda den här till bronzer också. Är det bronzer nu? Ja, vet ni vad? Jag gör bara klart mina ögon lite snabbt, för det behöver ni inte se. Det är samma skugga som jag använder uppe fast under ögat. Till solpuder då, eller bronzer eller vad ni vill kalla det, så kommer jag använda, nu stack jag nageln i det. Kommer jag använda någonting som antagligen de flesta av er har testat någon gång, men jag har aldrig gjort det. Det här är NARS Laguna Bronzer, och det här är en mini som jag fick i NARS-boxen ifrån Look Fantastic i slutet av förra året. I love the size, alltså så nice. Jag tror jag kommer använda samma pensel som jag använde till pudret. Sa jag ens någonting om pudret förresten? Det känns super super fint och super finmalt och satt allting jättefint. Det är svårt att ge en definitiv recension eftersom jag inte har testat concealern och så sen tidigare. Men det känns bra, det ser bra ut. Nu tar jag i alla fall Laguna Bronzer och den här stora då Tapered Powder och bronzar upp mitt ansikte helt enkelt. Penseln är nästan lite för mjuk för en sån här grej, för att det liksom bara blir men den plockar upp pigment jättefint. Den är som sagt väldigt väldigt mjuk och väldigt följsam på ansiktet. Laguna var, jag trodde att den skulle vara mer pigmenterad, men den är, jag trodde att den skulle vara nästan lite mörk, men den är väldigt fin färg. Jag är van vid att använda väldigt väldigt varm bronzer nu för tiden, för att jag tycker att det är fint, men den är väldigt neutral, den är väldigt väldigt fin. Den byggde upp fint. Ja men alltså jag gillar den verkligen. Super super beautiful. Och vi ska fortsätta direkt. Jag ska använda blush brushen nu. Det här är Tapered Blush, och det här är Blushing Babes Pop of Pink Blush Trio ifrån Morphe. Och jag fick ju den här i, jag beställde hem 2 stycken Morphe boxar. Jag ska försöka länka de videorna här, vad heter det, här uppe i någon av de här hörnen. Men så här ser den alltså ut. Det ser ut så här. 3 Morphe på och så ett blush trio. Och den här är jag orimligt taggad på. Jag tror bara att jag kommer ta lite av alla. Det var väldigt pudriga rås. Men jag tar lite av alla på penseln och applicerar på mina kinder. Okej, den här blush brushen. Det här, den här, den här. Wow, råset också för den delen. Super super fint, super pigmenterat. Bländade ut fint, hade lite lyster men inte något skimmer på något sätt, utan bara lite lyster. Fin paketering, lätt att använda. Lite lite pudriga skuggor. Så man får bara tänka på det när man doppar i penseln. Men jag gillade verkligen här, även den här är lika mjuk som den tidigare. Väldigt följsam, väldigt snäll. I like it a lot. Bra jobbat, Ticka! Sedan ska jag använda någonting där jag har använt själva bronsen men inte highlighterna. Det är Tarte Tartiest Pro Glow to Go. Och jag har använt som sagt solpudret, det är därför jag använder Laguna idag. Och jag tänkte att jag skulle testa de här highlighterna då. Nu ska vi se här.
Och lilla penseln från Hiccup då, det här blir då Lil Buff. Undrar om den här är för hård för highlighter. Vi testar i alla fall. Och det här är Gleam och Burst då, som jag tänker att jag kommer blanda kanske. Okej, den här, den heter ju Little Buff. Den är lite hård för highlighter egentligen. Mm. Den här luktar så mycket choklad, gott. Den är lite hård egentligen, men den buffar ju in det fint, det gör den. Jag är bara van vid Linda Hallberg 306, ni vet, som inte är hård någonstans. Fin highlighter. Doftar skitgott. Jag får liksom dutta dit först och sen buffa in den. I really like it. Jag gillade för övrigt solpudret i den här också. Så att, kul, jag har inte testat så jättemycket från Tarte. Så att det var ju jättekul att det funkade bra. Det här blir väldigt kul och inte direkt ett första intryck. Men jag var ju på, då, på Daisy Expo, jag hoppas att ni har sett vloggen därifrån. Och då fick vi tillsammans med Pixie göra vår egen mist. Och vad det är exakt i den här, det kan ni titta på i vloggen. För jag har fällt in ett litet klipp där. Men det här är alltså My Mist, custom blended. Och det ska bli så kul. Så, jag kommer använda den här idag. Mm. Mm. Jag älskar ju Pixies mist, vad ska man säga, själva mistsprutet liksom. Den här känns så fantastiskt. Känns jättekul att ha min egen lilla mist med mix, med Pixie, med Mixie, med Pixie. Så den vill jag verkligen använda idag. Vi ska göra lite läppar. Jag ska göra lite bryn också, men jag börjar med lite läppar. Och jag tänkte att jag skulle ha en glossy lip idag. Men jag börjar med en läpppenna ifrån Palina. Och det här är deras lipppensel i färgen Camilla. Som jag tror, om jag inte missminner, det är en ganska nude. Och det här är en standard träpenna. Jag fick lära mig på mässan och nu blir jag lite osäker. Jag hoppas verkligen att det är de här. Men pennorna har squalene i sig. Som är väldigt bra för att hålla dem smidiga och du vet inte så torra på dagarna. Men som sagt, jag reserverar mig för, jag ber om ursäkt om det inte var de här läpppennorna, men jag är rätt säker på det. Så det här är alltså lip pencils i Camilla. Den här har jag haft hemma ett bra tag, men inte hunnit testa. Så jag kommer börja med att linea mina läppar då. Jag gillar verkligen att det är en träpenna. Den är också lagom vaxig tycker jag. Det får inte vara för liksom glatt eller vad man ska säga när det är en läpppenna. Det tycker jag är väldigt viktigt. Den kändes bra, den applicerade fint. Svårt att säga någonting om en läpppenna också, för det är också en sån här grej som man behöver testa och ha på sig och sådär. Men nästa produkt är Morphe's Lip Crayon Soft Matte. Och den här swatchade jag, det här är i Lilas. Och den här testade jag bara på lite på handen då när jag öppnade den här Morphe-boxen som jag pratade om. Men jag är jättetaggad på att ha den här på min större del under dagen. Så det här är lip crayon i färgen Lilas som jag lägger då över läpparna. Jag ser lite död ut eller? Jag tror inte jag passar så bra i såna här färger. Jag ska ha den på mig ändå. Jag kanske väl, vad heter det? Vänjer mig. Passade perfekt med läpppennan. Krämig, men fortfarande lite matt så att den inte känns sådär, slippen slidey. Och det gör ju ingenting, jag ska ändå ha ett läppglans på mig nu, men känns väldigt bra. Jag hade definitivt kunnat tänka mig att ha bara så här utan ett läppglans över. Men jag har ett läppglans som jag gärna vill testa under dagen idag. Och det här är lipgloss från Morphe då i färgen Frosé. Och det här är också någonting som jag testade i den videon, men det var ju liksom bara ett kort segment. Men jag älskar den här färgen. Jag älskar komponenten, jag älskar allting med den här. Så jag är jättetaggad på att se hur den håller upp under dagen. Nu känns den där färgen lite bättre när jag fick ett gloss på. Jag vet inte vad som har hänt med mig som har blivit så extremt glossig på senaste. Men det är roligt alltså. Det är superroligt. Gud, nu känner jag mig själv lite mer alltså. Det sista i den här videon är ögonbrynen. Ni vet att jag har varit på en liten kick av att inte färga eller inte hålla på med mina bryn så himla mycket. Och det funkar ganska bra när de är nyfärgade, de är välvårdade. Nu har inte jag brytt mig om mina ögonbryn på flera veckor och då är de lite röriga och då vill jag ha produkter i. Det som jag ändå nästan alltid använder är en bryngelé och det här är från Rapide Cosmetics Brow Gel Clear. Den ska vi definitivt testa. Sedan har jag en Rapide Cosmetics Highlighter Cover Stick. Jag tror inte jag kommer använda den idag, men däremot så tänker jag att vi använder Brow Shadow i Dark Burned Out. Och det gör jag tillsammans med Rapide Cosmetics Brow Pencil Loose 2. Den här penseln valde jag då i rekommendation av dem, att den här passade bäst tillsammans med deras puder. Så, nu ska vi se. Jag börjar då alltså med den här. Det här är alltså Dark Slash Burned Out i färgen. Och jag kommer använda den mörka och den ljusa, men framförallt den mörka
i ytterkant och den ljusare lite för att fluffa brynet längst in. Så jag kommer helt enkelt använda den här penseln. Först börjar jag med att borsta upp mina bryn och sen kommer jag då fylla i med färg. Okej, jag har definitivt åsikter. Ganska bra sådana faktiskt. Om vi börjar med browgelen. Jag gillar allting med den här förutom att jag tycker att applikatorn är något för stor. Jag hade velat ha bara en lite mindre sådan. Jag som har ett ganska fylligt bryn, då går det bra, men annars tror jag att det hade blivit jobbigt för en person. Men jag gillar verkligen det. Det känns inte som att ögonbrynen blir så här crusty eller tunga. Men de ändå sitter på plats. Och sedan är det då pudret och penseln, vad heter det? Penseln helt enkelt. Superbra, jag är chockad över hur bra den här funkar. Den här är nämligen ganska flimsig. Men det funkade jättebra att fluffa in puder i brynet. Och jag gillade verkligen färgvalet på den här och pigmenteringen. Lätt att jobba med, lätt att blända ut. Blev det för mycket så gick det enkelt och liksom, ni vet. Ja, men bara borsta igenom brynet. Vilket jag verkligen tycker om. Så, första intrycket på Rapid Brows är mycket, mycket bra. Jag ser fram emot att testa det mer. Men jag skulle som sagt behöva fixa mina bryn en omgång innan jag... jag skulle behöva göra det helt enkelt. Inte innan någonting, utan jag skulle behöva göra det. Så det är allting. Men jag zoomar ut lite tänkte jag säga. Men jag gör klart lite och sen så pratar vi om hur allting är. Så blev alltså min färdiga look. Jättekul tycker jag. Jag är jättenöjd, jag känner mig jättefin. Det enda som jag är lite skeptisk är om jag ser lite död ut på den här läppfärgen. Men jag tänker rocka det idag och se hur jag känner lite annat ljus. Jag har som sagt rabattkod på, det var ju en till Hiccup-borste men den ligger här någonstans. På Hiccup-penslarna och då tjänar jag ju lite grann. Om ni bestämmer er för att handla Hiccup-penslar. De här kändes jättebra, ser fram emot att leka med dem mycket, mycket mer. Annars har jag väl inte så jättemycket mer att säga. Det som jag är mest taggad över är egentligen pixie-misten som jag har fått göra alldeles själv efter mina egna behov och vad jag ville ha. Så, tack så mycket för att du tittade på den här videon. Jag tycker att det mesta var väldigt intressant. Jag tycker som sagt att den här Beauty Blender grejen, den måste jag definitivt testa lite mer hörni. Men, tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte bort att ha en fantastisk dag. Prenumerera när du går ifrån så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!